Jesus, att du gick in i helgedomen med blodet, Jesus.
Halleluja, tack Jesus för blodet som sätter oss fria, Herre. Vittna in i våra hjärtan idag, Herre. Tack Jesus. Amen. Jesus gick in en gång för alla in i helgedomen med sitt blod. I och med att han gjorde det så kan vi vara här idag. Vi kan vara frälsta. Vad det betyder är egentligen att tänk dig att det finns en bank helt enkelt. Och där så har alla i hela jorden har en skuld i den här banken. Sen kommer en person som är väldigt rik. Och den personen menar på att den vill betala det höga priset som det kostar. Och gå in på den banken och betala alla människors skulder på en och samma gång. Det är ungefär den bästa bilden du kan få på vad Jesus gjorde för oss människor. För att det här ska vara giltigt för oss så måste vi bara tro på det. Vi måste tro att Jesus betalade den här bankskulden vi hade hos Gud som kallas synd. Den betalade Jesus och den genom sitt blod, genom att han vann seger på ett kors. Och därför är vi samlade här idag. För att vi tror på Jesus, vi tror att han har vunnit seger för oss. Och vi tror att genom detta så får vi ha en underbar tro. Det är därför vi jublar, det är därför vi är glada, det är därifrån allting strömmar. Och det här måste vara grunden för alltihopa. Amen. Om du undrar vem jag är så heter jag Samuel. Jag är 20 bast, jag kommer från Stockholm. Men på något sätt hamnade jag uppe i Bollnäs. Jag jobbar där kan man säga som ungdomsledare, en av ungdomsledarna i ungdomsgruppen. Det vi gör, vi kallas för TG Ung, det är ungdomsverksamheten från Trosgnistans mission. Och det vi gör är att vi kör på med att vi hänger med ungdomar, vi kör lite möten då och då, vi kör häng mycket och sånt och cellgrupper och bibelstudium och vi kör på och hittar på mycket grejer alltså. Försöker ha den där sköna gemenskapen som man lär ha. Och förutom det så har vi på Rallingsås gården en gång om året i Småland en ungdomsläger. Och därifrån har jag lärt känna min kompis Marlene Kelly som är här idag. Som bor i Skåne så hon valde att komma hit nu. Hon har åkt upp till oss en gång och hängt med oss. Ända ifrån Skåne, så då inser ni att vi är lika bra som er, som att jag åkte ända från Bollnäs och hänger med er. Vad som ni vet. Idag så ska jag tala om någonting som heter att vara en Bear Grylls-kristen. Och ni som är yngre här inne, ni vet precis vad Bear Grylls är, eller? Förlåt, den är en tabba att kalla de gamla som inte vet det. Men ni som ser på TV här inne, ni som håller på med sådana onödigheter och ser på TV. Ni här inne, ni vet vem Bear Grylls är. Och vi brukar säga lite så här saker och ting när vi är ute i skogen och sådär. Så att om någon ska dra igång en eld till exempel så säger man, ja jag ska gå Bear Grylla lite nu. Eller Bear Grylla lite. Och om man ska hämta ved så ska man gå Bear Grylla. För Bear Grylls, han är en överlevnadsexpert. Han vet hur man överlever i en skog. Han vet hur man överlever i en öken. Han vet att vart du än sätter Bear Grylls så överlever han. Han är en överlevare. Han är en extrem överlevare. Och vi ska visa en liten videosnutt här. Bara ett intro som vi hittar på YouTube innan om vem Bear Grylls är. Bara så att du får en liten bild på vad jag kommer tala om här idag. Så vi kan spela den. What it takes to get out alive from some of the most dangerous places on Earth. I've got to make it through a series of challenges in the sort of places you wouldn't last the day without the right survival skills. Now I'm in the dense jungles of Vietnam, tangling with some of the most inhospitable terrain on Earth. Battle with nature's wild side, where one slip could cost you your life. Every animal wants a piece of you. Yeah, look, screen cobra. You've got to get them before they get you.
kristna livet, eller hur? Ni som har varit med ett tag, ni vet att det är ungefär så där det ser ut oftast. Det är inte så ofta de här fina tavlorna för Jesus när han sitter och chillar och liksom allt ser fint ut, utan det är oftast storm liksom. Och jag tror att du har med om en annan storm i ditt liv om du har vandrat ut den här kristna vandringen. Och idag vill jag tala till dig och göra en riktigt fin predikantsak och ta den här bilden du såg här och applicera in den i det kristna livet. Jag vill idag tala om att vara en Bear Grylls kristen. Du ska vara en överlevnadsexpert i den kristna vandringen. Om du tar de här sakerna, det finns många bra bilder här som man kan ta och dra in i det vanliga livet. Det första som Bear Grylls brukar göra i vissa avsnitt är att han tar sig upp för ett berg. Bear Grylls är ungefär som en gammaltestamentlig profet. Han tycker om att ta sig upp på bergen och utifrån bergen så kan han se var han ska gå någonstans. Utifrån berget så får han en större uppsikt än vad han har när han bara har sin stängda bild så här. Och han kollar och ser hur ser till exempel den här ön ut. Var finns utgången? Planen är att han ska droppas ner på en ö och därifrån ska han ta sig till befolkningen på något sätt. Och under tiden ska han överleva. Och du och jag behöver ibland också ta oss upp för ett berg för att kunna överleva den här kristna vandringen. Det är ungefär som att vi blir frälsta och så sätts vi på en plats och därifrån ska vi ta oss och en dag komma in i himlen. Men vilka vet att det är inte bara att stå på den platsen och säga tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus, tack Jesus. Och du automatiskt tar dig framåt. Utan det är en vandring att gå. Det är många gånger offer att göra. Det är många gånger ett arbete faktiskt. Och jag menar inte nu att du ska arbeta dig till frälsning. Utan jag menar bara att det finns sätt för dig att efter att du har blivit frälst växa i tro. Och vandra med Jesus. När du tar dig upp för ett berg. Vi kan ta ett bibelord på det. Vi kan gå till andra Mosebok. Det 19 kapitlet och 3 versen. Och där står det så här. Och Moses steg upp till Gud. Då ropade Herren till honom uppifrån berget. Så ska du säga till Jakobs hus. Så ska du förkunna för Israels barn. Så det Gud gör är helt enkelt att när vi tar lite tid och går undan från allt annat och vi tar oss upp på ett berg, då kan han tala till oss, då kan han berätta för oss vad vi ska göra, hur vi ska gå tillväga, vilka val vi ska göra. Vi finner vishet på berget, för på berget finns det inte en massa andra distraktionsgrejer som annars tar vår distraktion. Och uppe på berget så är det lättare också för oss att höra Guds röst. Men att ta sig upp för ett berg är jobbigt. Precis som att du tycker det är jobbigt att gå ut och motionera eller gå på gymmet. Eller inte du, men typ alla andra. Så är det också jobbigt ibland att gå upp för ett andligt berg. Många gånger så är det så att vi står där och vi har något som kallas för köttet. Ni som har varit med ett tag här nu. Jag ska inte säga att ni är äldre, utan ni har varit med ett tag nu. Ni vet precis vad köttet är. Det är er värsta fiende. Och ni som är yngre här inne och inte vet vad köttet är, så är det i stort sett väldigt basic att det är det som säger åt dig att göra allt annat än det Gud vill att du ska göra. Det är den gamla naturen, vad den vill kalla det. Det är det som inte vill göra det som anden i dig vill göra. Och i alla fall, det här köttet kommer alltid säga nej när du ska ta dig upp för ett berg. Precis som att köttet på magen alltid kommer säga nej när du ska ut och motionera. Men vi vet att om vi inte går ut och motionerar så kommer vi inte att bränna kött. Vi kommer inte bränna fett. Så vi måste alltså ta oss samman ibland och ändå gå emot köttet när vi ska ta oss upp för ett berg. Vad är det att ta sig upp för ett berg? Att ta sig upp för ett berg är att börja klättra i din kristna vandring. Det är att börja en vandring. Det är att du sätter upp klara och tydliga mål hur du ska kunna nå upp för det här berget. Till exempel, du börjar sätta mål för hur du ska be. Du börjar sätta mål för att ha tid i lovsång. Du börjar sätta mål för att nu ska jag ta mig in i det här ordet. Jag ska få en hunger för det här ordet. Jag ska finna djupet i det här ordet, i Bibeln.
Jag ska veta hemligheterna. Jag ska förstå höjden, bredden, djupet och längden. Jag ska förstå detta och jag tänker utsätta mig varje morgon för att läsa en vers. För att läsa ett kapitel. Vad du än sätter upp. Du sätter upp mål. Du sätter upp mål för din bön. För ditt böneliv. Du sätter upp mål att nu tänker jag be till Gud och tro att han hör mig. Jag tänker be. Jag tänker sitta och lyssna. Jag tänker höra in vad han vill säga. Att ta sig upp för ett berg många gånger. Att aktivera sig själv. På olika sätt. Du kanske har ett annat sätt som du möter Gud på. Och då är det det sättet som du helt enkelt ger mer tid åt. Men jag bara säger några ganska vanliga saker. Du kanske börjar tjäna mer i församlingen. Du kanske börjar ge tid åt Guds hus. Du kanske säger till Gud att nu tänker jag ta ansvar för det här och det här området. För att jag tror att det är ett sätt för mig att klättra. Min syster, hon är med i Hillsong i Stockholm. Och hon berättade att hon mår så otroligt mycket bättre sedan hon har gett sig in i församlingen. Och faktiskt börjat ta ansvar och faktiskt, amen, för hon märker att Gud använder henne när hon tillåter honom. Så det är att ta sig upp ett berg. Då kommer du märka att Gud talar och att du kommer börja se vägen för ditt liv. Om du inte ser vägen för ditt liv, ta dig upp för berget och du kommer se. Amen. En annan sak som den här mannen Bear Grylls gör, att han finner skydd. Han bygger ett skydd, ett vindskydd eller någonstans där han kan sova. Bear Grylls, om han är i Afrika, då går inte han och lägger sig bland lejonen. Och säger så här, vad bra att ni är så stora och starka, ni kan väl skydda mig i natt. Det är inte så han gör. Bear Grylls vet mycket bättre än så, att gå och lägga sig och sova bland lejon. Ibland så är vi så blinda i våra vandring, inte ni men vissa andra, att vi går och lägger oss och sover bland lejon. Och sen undrar vi varför vi blir huggna. Men det är inte meningen, utan meningen är att du ska finna vila på rätt plats. Att vila bland lejon, det är liksom, det är inte något du gör. Du kanske går ut och jagar lejon, jag vet inte vad, men du vilar inte bland dem. Och lejon, alltså det kan vara allt, du vet själv vad du har för lejon i ditt liv som du utsätter dig för. Du vet själv vad för lejon det finns i ditt liv som du egentligen borde lämna, men du fortsätter leva bland dem. Sen så ber du till Gud, Gud, varför mår jag så dåligt? Sluta så bland lejon, säger han till dig. Och helt enkelt, det kan vara allt ifrån fel umgänge, fel aktiviteter, fel prioritering. Det kan vara vad som helst. Jag vet inte, du vet och Gud vet. Ni måste le lite ibland, annars blir jag så rädd här uppe. Och jag försöker vara frimodig. Du kommer skada dig om du gör det. Rätt skydd. Rätt skydd. Församlingen är nummer ett. Församlingen är, ja, nu sitter någon och säger, nej, Gud är nummer ett. Ja, Gud är nummer ett. Okej, men sen nummer två så är församlingen. Församlingen är ett skydd för dig i ditt liv som kristen. Församlingen finns där för dig. Det är inte en plåga på söndagar, utan det är ett skydd för dig. Församlingen har betytt otroligt mycket för mig. Och du kanske känner så att, jag vill inte gå i kyrkan. Jag tycker det är jättetråkigt att gå i kyrkan och jag känner mig så ohelig. Jag kommer ihåg när jag var frälst för 5 år sedan och så började jag gå i kyrkan och så hade jag keps på mig. Och så kom en äldre dam och sa så här, på min tid hade vi inte keps i kyrkan. Och då kunde jag ha valt och liksom så här, bli jättesur och säga, ah, de är religiösa och jag vill inte ha med dem att göra och bla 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 bla. Eller så bara, okej. Det där är det värsta jag har hört av någon. Att man ska inte ha keps i kyrkan. Men i världen så säger de mycket. Det gäller att inte vara så grinig. Utan liksom man får ta lite smälla. Och där och folk kanske är lite taskiga. Och folk har dålig humor. Och liksom så där. Men det är bara att vara glad ändå. Liksom. Och även om du inte hittar någon som du kanske gillar så mycket. De är ändå din bror. De är ändå din syster. Och du behöver dem och de behöver dig. Och de är till för dig och du är till för dem. Församlingen är till för att du ska ge något in i den och att den ska ge något till dig. Amen. Och försvar.
Yes. Och församlingen, där finns det lite olika saker. Nummer ett, till exempel hitta vänner. Hitta bra vänner i församlingen som du kan ta fika med. Hitta bra vänner som du kan be tillsammans med. Om du har ett mål i ditt liv så kan du hitta en annan i församlingen kanske som har ungefär samma mål. Och vill se ungefär samma sak, ungefär samma brinnande. Och då kan ni två be tillsammans för saker och ting. Jag ser ofta min mamma sitta hemma i Skype med hennes bönesystrar. Och de sitter och krigar på. Det är en av anledningarna varför jag står här idag och inte sitter inne eller något. Halleluja. Så det är liksom, hitta en bra bönevän. Be för de unga i församlingen. Be för varandra. Be för Örkeljunga. Be och kom igång liksom. Och ha gemenskap och börja gilla varandra. Och försök i alla fall. Okej. Så det är det. Och så ni kan ha uppmuntran, cellgrupp, gemenskap, samtal. Om du inte är med i en cellgrupp, om ni kör med sånt, hitta en som du gillar. Och en annan sak, hitta en mentor i församlingen. Därtill är unga. Om ni vill växa i ert kristna liv, hitta en mentor. Och om ni äldre vill växa i ert kristna liv, vad bra, det är så här unga här och äldre här. Det är så här perfekt. Så här. Eller tvärtom, ni kanske är yngre egentligen än dem. Ni sitter närmare än vad de gör. Ni är yngre, det är bra. Men i alla fall, hitta, om ni känner så att jag har gått med Gud ett tag nu. Jag vet lite vad det handlar om liksom. Så finns det ett bra ordspråk. Det heter så här, om du hittar vägen genom snåren, visa den. Så om du har hittat en väg, visa den för någon av yngre. Om du är 20 bast eller äldre, hitta en som är yngre. Och om du känner så här, jag behöver en mentor, så be om det. Nu när jag flyttade till Bollnäs så hittade jag på en massa saker. Jag var brinnande och eldig och halleluja och bara skulle starta saker. Och så bad jag Gud om en mentor, för jag hade ingen att snacka med när alla jobbiga saker kom. Och tankar och panik och ångest och allt det här som kommer när man ska göra något för Gud. Men då bad jag faktiskt rakt av, Gud, jag behöver en mentor. Och Gud, han visade, han måste ha talat till den personen. För han ringde till mig och bad mig komma över på en fika. Och sen dess är det att vi kan bolla med varandra. Det är otroligt bra när yngre kopplar med äldre i församlingen av en anledning. Det är för att äldre älskar att tala om Gud. Yngre är hungriga och älskar att höra om Gud. Så du kan sitta och hälla, ni kan sitta och dricka, ta kontakt med varandra. Och ni äldre, ta initiativ och bara ta kontakt med de yngre och se att, amen, bara hjälp dem i deras liv. Be för dem, hitta böneungdomar och bara utsätt dem för det som Gud har gjort i ditt liv. Be om att hitta en, ta initiativ. De äldre har mycket vishet som inte vi yngre ungdomar har, fast vi vägrar erkänna det. De har livserfarenhet. Ja, men det var ju 50 år sedan. Nej, men de har mer livserfarenhet än vad vi tror många gånger. De har en omsorg som mor och far. Och de kan ge dig mycket och du kan få mycket av att nå ut till de yngre. Vi har ett ord i Bollnäs där vi jobbar som vi fick av Gud flera gånger om, och det är det här, fädernas hjärtan ska vändas till barnen, barnens hjärtan ska vändas till fäderna, ifrån Malaki. Och då säger jag också Gud i Bibeln att så att jag inte kommer att slå landet med till spill och givning. Så det börjar med att de äldre vänder hjärtorna, och ni kommer se ett resultat på hur de unga kommer tacka. Jag är ett resultat av de äldre som vänder sitt hjärta till barnen. Och jag är väldigt tacksam för de äldre som gjorde det. Nästa punkt som du kan göra för att hitta beskydd. Det är något jag inte ska ta jättemycket på. Men det står i Efesierbrevet 6:10. Så står det så här. Bli stark i Herren och i hans väldiga kraft. Ta på den andliga vapenrustningen. Det finns en andlig vapenrustning i Bibeln som vi kan ikläda oss. Och där finns det många olika delar som beskyddar oss liksom. Jag vill inte göra det här till ett mönster som du måste gå igenom. Men det kan vara bra att be den här bönen ibland liksom. Känner du dig speciellt attackerad en dag? Be den här bönen. I Efesierbrevet 6:10 står den i.
Be dig igenom det här och liksom känn hur du får skydd i det här. Det är här du finner skydd, det är inte framför tvn du finner skydd. Om du mår dåligt, kriga tillbaka. Anlissisu. Amen. Jag har finska föräldrar. Anlissisu, vi måste ge tillbaka lite. Det här vattnet mitt. Nästa punkt. Och det här är en av de sista punkterna. Bear Grylls är en annan sak. Han hittar vatten och han hittar föda. Han finner platser därifrån han kan dricka vatten och där han kan äta mat. Han vet att det är nödvändigt för mig om jag ska överleva att finna mat och dryck. Om inte jag gör detta så kommer jag stupa undan. Och Jesus säger att han är livets bröd och han säger även kom till mig och drick ni som törstar. Om man kollar i Johannes 4:14. Så säger han så här. Men den som dricker av det vatten jag ger honom ska aldrig någonsin törsta. Det vatten jag ger honom ska bli en källa som flödar fram och ger evigt liv. Jesus ger av vattnet. Han ger av den helige ande. Han ger av sitt liv. Han säger att när jag går så kommer en annan till er och han kallas för hjälparen. Den helige ande är hjälparen i våra liv. Den helige ande är den som påfyller oss. Den helige ande är den som gör att vi pallar det här kristna livet. Den helige ande och ingen annan är den som ger oss kraft. Han bygger upp oss. Han är vår källa och det är han som fräschar upp oss. När vi låter oss utsättas av den helige ande mer än bara en gång om året på någon häftig konferens så får vi liv. När vi var yngre så gick vi på fester och sådär. När jag brukar gå på fester. Och det som fick mig taggad på att börja festa, det var att dricka alkohol. Det som får mig taggad på att leva kristet, det är den helige ande. Det handlar inte om att vi ska bara ha häftiga upplevelser. Det har ingenting med det att göra. Det handlar om att vi ska ta emot ifrån honom och låta oss fräschas upp på vår insida. När du tar en morgonstund med Gud, sätt dig ett tag och bara tänk på vem han är. Och bara be en stilla bön över Gud, fyll mig. Fyll mig. Fyll mig. Efter ett tag kommer du märka hur det kommer något som inte går att sätta orden på. Det är därför jag inte kan göra det. Men du vet själv vad det är för någonting. Det är en helig ande som kommer att fylla dig med ny kraft, ny styrka att orka och vilja. Leva det här livet. Att vilja överleva som kristen. Att vilja ta den här vandringen liksom. Vi måste låta oss utsättas för anden helt enkelt. Vi måste låta han vara en del av vårt liv. Och ett bra sätt är faktiskt tungotalet. Många gånger när jag känner att jag börjar bli torr och det bara känns, jag vill inte det här. Istället för att bara kriga och läsa Bibeln då, så bara stänger den och bara ber i tungor ett tag. Paulus säger så här att jag ber mer i tungor än hela er församling, säger han till Korint. Så om Paulus behövde det, hur mycket behöver du och jag det? Vissa säger så här, Jesus bad inte i tungor så man behöver inte bli i tungor. Okej, lycka till. Men han har gett dig det här vapnet för att du och jag behöver byggas upp på insidan. Du vet den helige ande, när vi ber i tungor så uppbyggs vi fast vi inte ens känner det varje gång. Det är en sanning. Och när jag sitter på bussen, då sitter inte jag och skriker i tungor. Utan jag kan be lite tyst. Jag sitter alltid och muttrar på lite för mig själv nästan. Ibland så när jag går på bönepromenad hemma i Bollnäs så går jag så och ber i tungor. Och sen så kommer ett par eller någon som springer förbi och man kan knappt sluta för man är helt uppe i det. Och folk kollar på en lite konstigt. Men det är okej liksom, man är i flödet. Så jag vill bara uppmuntra till dem. Låt dig, halleluja, bara fyllas upp av anden varje dag. Jag vet inte hur du gör det, hur du möter Gud. Men tungotalet är ett sätt. Salig är den som är fattig i anden, säger Jesus i Matteus 5:3.
Var desperat efter honom. Om du är fattig så kommer du söka. Om du är rik så kommer du inte det. Då kommer du sitta vid poolen. Men om du är fattig i handen, om du är desperat efter hans närvaro, om du är desperat i din bön och söker honom, om du bultar som jag talade om här igår, då kommer du finna honom, då kommer du finna flödet, då kommer du finna källan. Och den här källan är helt enkelt, du påminner dig om andliga sanningar som finns. Du påminner dig om vad Gud har gjort för dig. Du påminner dig om att han har gett oss av sin heliga ande. Samma ande som uppväckte Jesus från de döda bor i dig. Så därför betyder det att om det var kraft nog att rycka Jesus ner ifrån dödsriket, upp därifrån, upp hit igen, så måste det väl ändå vara nog kraft för dig att leva kristet i Sverige, är inte det? Så jag tror att vi måste utsätta oss för det här. Vi måste låta oss uppfyllas. Och jag tror att det här är ett ord som jag har fått här. För det är därför jag bara fortsätter peppra på det lite. Och liksom jag vet att det inte är så alltid populärt att fortsätta tjata om saker. Men jag vill bara alltså uppmuntra dig genuint att låt dig fyllas. Låt dig fyllas, låt dig fyllas hur du än gör det. Om det är lovsången. Om det är det. Om det är att be i tungor, gör det. Om det är att läsa Bibeln, gör det. Om det är att be tillsammans med någon. Om det är att bara flöda, gör det. Om det är att lyssna på profetisk lovsång, gör det. Vad det än är som får dig att fyllas. Om det är en bön, låt dig fyllas av anden. Det är då livet kommer tillbaka. Och har ni någonsin varit med om att när ni blir fyllda av anden, ni helt plötsligt inser just det. Det är det här som gör det roligt. Det är det här som är grejen. Helt plötsligt så börjar allting make sense. Allt som bara känns torrt och drygt och tråkigt, helt plötsligt blir det roligaste. Och det som bara känns jättekul innan, det börjar kännas tråkigt. Så låt dig själv fyllas. Ha en hunger i din bön. Gud, var fattig i anden. Och kräv, be och begär att få av honom. Han säger i sitt ord att han ska ge av den heliga anden till de som ber honom. Och så nästa, att skaffa mat. Det här är den sista punkten. Och det här är den bästa, så sluta inte lyssna. Att skaffa mat. Johannes 4:34 här. Jesus säger så här: min mat är att göra hans vilja som har sänt mig och att fullborda hans verk. Mat får du när du gör Guds vilja. Mat får du när du utbreder Guds rike. Mat får du när du gör enkla steg för att låta hans rike komma. Om det är att du ska be, så är det. Om det är att du ska ta kontakt med din granne som inte är kristen, så är det det. Om det är att du ska göra lärjungar som Jesus säger. Det ska vi alla göra. Vi ska göra lärjungar. Han säger det som en befallning faktiskt. Gör lärjungar. Lär dem hålla allt vi har sagt. Och när vi lär folk att hålla det Jesus har sagt, då är det som om vi får mat. Det är som om vi helt plötsligt känner wow. En tillfredsställelse. Har du någonsin varit med om att du har suttit på bussen och du ska vittna och du vill inte, men Gud släpper inte? Jag kan ge ett exempel. Jag hade varit i Bulgarien på missionsresa och vi hade gjort en otrolig outreach där i ett ställe som heter Fakulteta i Bulgarien, i Sofia. Och det var riktigt härligt. Vi gick in i husen och antingen kastade de ut oss eller så var de glada att vi var där. Och det kändes lite så här apostlagärningarnas stug på det hela, så här var liksom så här, demoner flög åt höger och vänster och jag vet inte vad, hela köret liksom, hela paketet. Så vi körde på där och det var ju hur härligt som helst. Och sen så kom jag hem därifrån och så sätter jag mig på bussen i Sverige och jag träffade en gammal klasspolare, eller så gick min parallellklass och han var helt utsatt där. Men sen så när jag kom hem till Stockholm och sen ska jag åka från Stockholm till Uppsala. För då i Uppsala jag bodde då, jag gick bibelskola. Och jag går på den här bussen.
jag har mina feta så här resväskor. Och jag går bak och sätter mig och så, han busschauffören var afrikan och så. Och jag går bak och sätter mig, jag slår upp min bibel och ska börja läsa. Och så hör jag Gud säga, genom en tanke som Gud talar genom, förresten när vi hör Gud tala så är det inte en stor liksom högtalare. Gud säger så här, utan det är ofta en tanke. Och han sa så här: vittna för busschauffören. Ja, men du, jag läser Bibeln just nu. Man hittar på så här sköna orsaker till att inte göra Guds vilja. Jag är för upptagen på att göra din vilja, Gud, för att göra din vilja. Vittna för busschauffören. Stora väskor liksom. Stockholm. Buss. Inte bra. Men jag går fram och sätter mig. Ja, börjar prata lite så här småprata. Ja, var du från? Ja, okej. Ja, häftigt. Ja, nej, jag har just varit i Bulgarien och så. Ja. Okej. Jobbigt. Går och hämtar mina resväskor där bak. För bussen börjar fyllas lite och så börjar komma folk. Ännu jobbigare. Hämtar fram dem. Sitter där fram. Det är så osvenskt. Tänker sitta på en buss i Stockholm längst fram med två stora resväskor och prata med busschauffören om Jesus när folk går på också. Men jag bara känner att jag måste göra det här. Så jag helt enkelt, jag sätter mig där och jag börjar försöka och jag pratar och försöker hitta en bra öppning och bla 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 och alltihopa. Och så till slut så bara: vittna om mig, hörde jag på insidan. Jag tänker, strunt samma. Och jag har levt med en afrikan nu i några veckor i Bulgarien som har sagt åt mig att jag har hela tiden försökt pracka på han att när vi når Sverige måste vi göra på det här sättet. Och han sa, yeah, but you can also just preach the gospel, brother. Så jag tänkte, okej, let's just preach the gospel. Så jag började säga, okej, vet du vad jag tror på? Vill du höra vad jag tror på? Får jag bara berätta för dig vad jag tror på? Och han säger, visst. Så jag tar allt ifrån början, Edens lustgård. Bam, vi synda. Vi blev utkastade ur Edens lustgård av Gud. Och därifrån så börjar vi en lång vandring med att Gud kallar ut Abraham. Och han hade barn och grejer. Och så går det vidare och så blir det till ett stort folk. Och de kallas för Israel. Och Gud vill dumpa dem för att de är så onda. Och bla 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 bla. Och allting bara, okej. Han hade en katolsk bakgrund, så jag hoppas att han i alla fall hade lite därifrån med sig om biblisk historia och så. Så jag tror jag kanske hjälpte honom. Men jag kommer fram till Jesus och jag börjar berätta om korsfästelsen. Och jag börjar berätta hur han dog för honom och hur han tog all vår synd, hur han tog allt det här, hur han var fullbordaren. Hur han var den som bara kom och bara satte pricket över i. Hur han var den som bara, wow, och samtidigt folk kommer på här. Samtidigt, kom ihåg det här, unga folk kommer på liksom kolla på mig, vad håller på med? Jag sitter där och eldar på busschauffören om Jesus och det är tur att han var afrikan busschauffören, annars hade han blivit jätterädd om han var svensk. Men i alla fall, så jag sitter och eldar på om Jesus där och liksom korsfäste sig, han dog för dig, jag talar om blodet, korset. Kändes som en riktig old school evangelist. Men i alla fall, och jag kör på där och sen tar jag fram min bibel, en liten sån här pocketbibel, jag skriver mitt namn, jag skriver min e-mail, för jag börjar komma fram till Upplandsväsendet där jag ska hoppa av och ta tåget till Uppsala. Så jag skriver mitt namn, jag skriver allt det här, jag säger Jesus älskar dig. Och han berättar för mig då efteråt att han har en fru som går i pingstkyrkan och hans två döttrar går i pingst. Så jag tänkte då, det var säkert att det är de som har bett för honom. Och Gud bara, jag vet inte varför. Jag vet inte varför just det här hände mig. Jag vet inte varför just nu det här var så viktigt att just nu det här hände. Men jag sa att han går till kyrkan med din fru. Och jag vet inte vad som hände. Jag vet inte. Men jag tror att när vi lyder Gud så ser vi resultat ske. Och det var en mat för mig. Jag satte mig sen på tåget där och jag kom, alltså du blir inte alltid gillad som kristen. Det bara är så. Jag kom upp där och skulle gå på tåget och det satt folk där i väntrum och jag kommer upp där och folk sitter och kollar på mig för de har suttit på samma buss och hört alltihop. De sitter och kollar snett på mig och jag kommer där och liksom så här, ja. Och det här också liksom, det här, alltså folk som är
bor inte så långt ifrån mig liksom, så här, och, men det är liksom, du får en mat när du gör Guds vilja som är mer värd än vad folk tycker om dig. Och det, den maten kommer Gud visa dig vart den är. Om du är öppen för det. Han kommer visa dig matplatser att göra hans vilja på. Där du kan vittna för någon. Där du kan ge till någon. Där du kan investera i en person. Där du kan binda kontakt. Där du kan bjuda någon på fika. Där du kan skapa nya kontakter för att sen kunna dela evangeliet med någon. Där du kan vara med och lärjunga träna någon. Där du kan göra Guds vilja. Och han kommer visa dig detta platser om du är öppen och vetar om. För nu när du är frälst, då kommer inte du finna glädje i det här materiella tingen. De är bra för oss, men det är inte där du kommer finna glädje, utan det är att göra Guds vilja. Så allt det här vandring, du blir inte en Bear Grylls expert på en gång. Men fortsätt och du kommer se frukt, du kommer se resultat i ditt kristna liv. Och frukt, kom ihåg det här, frukt är något som måste växa fram. Det här är något som du inte bara går och gör en vecka nu sen aldrig mer. Utan det här ska vara en vandring i ditt liv. Jag har sagt faktiskt det jag har velat säga. Jag ska avsluta med bön här. Och sen vet jag inte om vi kör någon förbön och grejer här. Jag vet inte hur vi ska göra det. Men jag bara vill be en bön för dig. Och så. Gud. Tack för att du är här med din heliga ande och du vill fylla på oss om vi är tomma. Heliga ande, jag ber att du ska göra våra hjärtan ännu mer desperata och fattiga efter dig, Gud. Låt oss vara fattiga anden och låt oss få vara desperata efter din närvaro. Låt oss vara kärl för din närvaro. Låt oss utsättas för dig varje dag, heliga ande. Och just nu så ber jag att varenda en som är här inne ska få uppleva din kärlek, uppleva din närvaro och ditt nya fräscha vatten. Jag ber att om det är någon här inne som känner att den är torr på insidan och allt bara känns som knäckebröd och bara allt bara känns torrt, låt bara din ande flöda in dem just nu i Jesu namn. Jag bara talar ut fullt liv över dig. Jag talar ut fullt liv över dig här inne som bara känner dig helt och hållet torr på insidan. Jag talar in liv i ditt liv. Jag talar in liv på din insida. Helige ande, bara får fylla dig just nu. Helige ande, jag tackar dig också för den personen här inne som bara känner att den är deppig och kanske inte har vågat säga det till någon. Jag tackar dig Jesus att du kommer med nytt liv på den platsen. Tack Jesus att du är inte deprimerad och vi ska inte vara deprimerade. Tack Jesus att du tog alla våra svagheter, all depression på korset. Så det bryts i Jesu namn. Helige ande, vi tackar dig för din otroliga närvaro på denna plats och att du får bara bryta oken som känns att de måste göra saker. Gud, ta bara bort allt religiöst ok. Herre, vi bara tackar dig Jesus att du kommer med nytt liv. Och tack Jesus att den sonen sätter fri är fri på riktigt. Tack Jesus för din heliga närvaro. Vi bara tackar dig. Om låt som jag kommer fram. Helige ande, vi tackar dig att du också bara fortsätter och bara ta bort allt manipulativt som folk har varit med om. Om det är någon som har blivit manipulerad på något sätt i sitt liv, så bara bryts det i Jesu namn. Var fri i Jesu namn. Och jag bara talar ut frihet ifrån det fångna i Jesu namn. Den som känner att den är bunden av något, och om du utsätts för något som du inte vill vara med om just nu, så bara löser Jesus dig. Och om du är här inne och du känner att du finner ingen form av glädje med att vara kristen, nu kommer ny glädje till dig. Jag bara tackar dig Gud att du är här Gud. Du är på den här platsen. Du vill verka. Du är för alla bor i Örkeljunga. Du är för alla i den här församlingen, heliga ande. Tack att du kommer med ditt nya liv. Tack Jesus att du säger att vi ska få liv och liv i överflöd. Halleluja. Tack för en uppfyllnad av dig. Tack för att du fyller oss på nytt. Tack Jesus för en våg över Örkeljunga. Tack Jesus för en våg över den här församlingen. Tack Jesus för din frihet i den heliga ande. Tack för frihet att leva för Jesus. Tack för frihet att stå upp för honom. Tack för frimodighet, Herre. Tack för att du bryter all feghet. Tack att du låter oss våga vara modiga för dig, Herre, som Gideon. Herre, vi bara tackar dig Jesus att du bygger stridsmän, du bygger stridskvinnor, du bygger gudsmän och gudskvinnor, Herre. Jag bara tackar dig Gud och vi bara ber dig Gud, vart är gudsmännen för denna generation?
Vart är Guds männen för den generation, för denna församling som ska ta upp det? Vart är Guds männen och Guds kvinnorna för denna generation, Gud? Vi bara ber om dem i Jesu namn. Herre, kom och bygg ditt folk. Bygg ditt folk. Bygg dem som känner sig deppade. Bygg dem som inte känner något liv i dig. Helige ande, kom med eld. Tack Jesus att du lovade att du ska döpa oss i helige ande och eld. Och nu får det komma över varenda en som längtar. Det får komma efter varenda som längtar efter levande kristna livet. Vi proklamerar Jesus seger över denna plats. Vi proklamerar nytt liv igen. Vi proklamerar Jesus seger. Halleluja. Jesus, jag tackar dig för den personen som längtar här inne. Du får bara komma fram just nu och få förbön. Om du längtar efter att leva med Jesus. Om du längtar efter det här brinnande livet. Speciellt om du är ung här idag. Så bara kom fram och få förbön. Och känn hur Gud kommer röra dig. Känn hur du får släppa kraven. Det har aldrig varit ett krav. Bli uppfylld av anden ikväll. Låt den helige ande bara beröra dig. Om du vill ha förbön så är du välkommen fram.